Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. I den här videon så går jag igenom multiplikation och division med negativa tal. Det finns exakt samma princip som ni ska tänka på när man tänker på negativa tal med multiplikation och division. Den regeln är att om jag ska multiplicera ett positivt och ett negativt tal, så mitt svar blir alltid negativ. Multiplicerar jag två negativa, så får jag positiv som produkt. Multiplicerar jag med tre negativa, säger vi. Då ser ni att den här blir positiv enligt den andra. Så har jag tre negativa, så har jag negativ A, B, C. Som ni kanske kan förstå nu, om jag har fyra stycken så blir det också positiv. Så om jag räknar bara hur många positiv och hur många negativ jag har, så jag kan bara se om det är udda tal. Då är det negativ, alltså om det bara en, eller tre, eller fem, eller sju, eller nio, elva. Om det är så många, så udda, då får jag hela tiden som produkt som negativ. Men jag har jämna, till exempel två, fyra stycken negativa, sex stycken negativa, åtta stycken negativa, med mera. Då får jag hela tiden positiv som produkt. Och detsamma med division, så har jag, om jag dividerar A med negativ B, det är exakt samma att säga negativ A dividerat med B. Så får jag hela tiden negativ A dividerat med B. Så kvoten är alltid negativ om jag har bara en negativ. Har jag två negativ, då blir det kvoten positiv. Har jag tre negativ igen, så A multiplicerar med negativ B, till exempel, dividerar med negativ C, och negativ A multiplicerar med negativ B, och dividerar med negativ B, negativ C. Så har jag tre negativa där igen, så får jag negativ AB dividerat med C. Ska vi titta på några exempel som ni har i er bok? Det här är sammanfattning. Så till exempel i er bok står här. Vi ska 12-27. Så att ni ser. 27. A där. 8 multiplicerar med negativ 6. Så 8 multiplicerar med negativ 6 är 48. Men det är med negativ där. Så måste vara negativ 48. B. Har vi negativ 5 multiplicerar med negativ 7. Så som ni ser här, vi har två negativa, så får vi positiv istället. Vi skriver positiv bara för att beteckna. Men man behöver inte skriva. Där är en annan penna. C. Så har vi negativ 72 dividerat med 8. Så har vi att det är negativ 9, därför att vi har bara en negativ. D. Har vi negativ 56, dividerat med negativ 8. Så som ni ser nu, vi har två negativa, så har vi 56 dividerat med 8, kan det vara 7? Nej, 56 dividerat med 8. Jo, det är 7. 56 dividerat med 8. Det är 7. Och det är positiv 7. Så. Ska vi titta de andra exempel som ni har. En 12-28 till exempel. Så har de blandat allting. Prioriteringsregel som räknas.
14 addar med negativ 2 multiplicerar med 3. Så vi måste först börja med multiplikation. Så det är addar med negativ 6. Så har vi 8. Jag tar B. Så har vi 25. Subtraherar med negativ 5. Multiplicerar med negativ 2. Så ni ser här, vi måste först börja med multiplikation. Kanske det är jättelätt för er att göra den här direkt. Men vi måste börja med multiplikation. Negativ 5 multiplicerar med negativ 2 är positiv 10. Så har vi 25 subtraherar med. Den här är subtraherar med. Så har vi 15. 25 minus 10 är 15. Så jag hoppas att ni har lärt någonting från den här genomgången. Väldigt enkelt som jag har planerat egentligen. Jag vill inte krångla till. Så. Men däremot lägger jag mycket energi för att lösa de uppgifterna som finns i boken. Alla uppgifter har jag tänkt. Så lycka till. Vi ses.